Hej Vivikanen. Hej. I Göteborg. Ja, på Järntorget. Berätta om din nästa bok. Min nästa bok heter Sanningen om Sandön. Och det är en oerhört lögnaktig bok. Kommer det bli? Nej, det ska bli mycket sanning också. För att då ska jag berätta i den boken jag tänkt hur alla böckerna, alla de här sex romanerna har kommit till. Och hur jag har hittat på figurerna och hur jag gjorde kartan och hur jag... Ja, vad som har inspirerat mig till detta bohuslänska persongalleri och miljö. Och sen har jag tänkt att berätta lite om tv-seriens tillkomst också, eller tv-serierna. Det var ju tre stycken. Den tredje kommer nu våren 2010. Ungefär samtidigt som boken släpps om? Som av en händelse samtidigt som boken kom. Så får man veta lite hur det har varit vid inspelningarna som jag då och då har besökt. Och lite annat. Och sen så berättar jag om den underbara kontakt med läsarna jag har haft i 10 års tid när jag har skrivit dessa sex romaner. Jag har också skrivit en kokbok som också har föranlett folk att skriva snälla brev. Oftast snälla brev. Vilket är den vanligaste frågan jag har fått under dessa 10 år. Och varje gång en bok har kommit ut så har jag sagt att det är den sista boken om Salten. Det sa jag redan om den första. Och då har frågat människor mig, är det sant? Ja, säger jag, men det är det inte. Utan sen har jag skrivit en bok till i alla fall. Så den frågan kommer nu också, säkert, massor av gånger. Och jag säger som vanligt, nej, detta var den sista boken om Salten. Sen får vi se.